Amen. Hej på er och välkomna till hälsosamtal utan våran kära gäst Henning Witte som föll bort. Så jag vet inte om han har några problem i Riga att få tekniken att fungera. Det vore ju inget historiskt, vad ska man säga? Nej. Jag ska se. Ser du? Du ser inte Henning, va? Ingmar? Nej, vi har ju sett. Med min kompadre Ingmar Ljungqvist. Ja, han har varit inne i 25 minuter. Men så. Det är kanske en must som har inne varit trollat borta. Jag vet inte. Eller är det batteriproblem som är brukligt ibland? Vad säger du, Ingmar? Nej, men jag rullar på och så när Henning kommer in så får han tar sig nog in igen, den mannen. Men vi skulle, Henning är ju huvudpersonen i dagens agenda här. Och Henning är ju, för de som inte vet vem Henning Witte är, så är ju han den advokat som tog hand om de Estonia-offren och som förde deras talan. Och lärde sig sanningen via dem. Och när den blev för uppenbar att Estonia var skjuten till sanks eller sprängt till botten. Då plockade han bort Henning Witte också ovanifrån. Han fick inte vara jurist i det målet längre. Men han har gjort det mesta och det bästa och det mest sanningsfulla jobbet bakom det. Så han är värd en eloge. Och det har fört han in också. På det ämnet som vi och han ska blev inspirerad av Jutta Rabe, det ska vi inte glömma. Ja. Så det har fört in han på det området som vi ska avhandla idag. Och det heter då Mind Control. Det var ju... Vi ska avhandla ämnet. Men Jutta Rabe var ju först, sedan så kom han in i leken. Ja. Och nu är jag inne på mind control redan. Och vi får ju bara hoppas att han dyker upp. Vi får hoppas att han kommer tillbaka här, Henning Witte. För han kan väl det med datorer och länkar. Och vi fick i alla fall ordning på tiderna där. Och jag ska säga det till alla som är med och stöttar ekonomiskt. Tack så oerhört mycket. Alltså det betyder jättemycket för mig. Och den här frihetstina som ville posta kontanter. Det är sådana grejer som gör att det inte känns lika jobbigt att sitta och konvertera. Typ som, ska jag visa filmer i min kanal för att sitta i timtals och konvertera om de här till MP4. Allt idag är ju nästan MOV-format som visas på nätet och på telefoner och grejer. Så att tack underbara allihopa att det finns sådana människor som gör sig besväret och sitter och posta saker för att de vägrar använda Swish och grejer. Jag tycker det är så fantastiskt. Ni är värda allt. Och ni gör att det här arbetet med att sitta och konvertera
Det känns enkelt. Men. Ska vi försöka ringa upp Henning kanske? Och fråga vad som är strulet? Ja, jag kan göra det. Så kan han vara med i nödfall på telefon. Hur länge nu batterierna räcker på den telefonen. För jag ringde han nyss. Ja. Där är han. Ja, det är Ingmar. Jag ringer upp mig på detta numret så lägger jag telefonen så du är med ljud. Din bild försvann. Men nu kör jag ändå. Jag stänger av telefonen så du hör ju inte vad jag säger. Så, nu måste vi köra så vi ger lyssnarna någonting än det här tekniska strulet. Oavsett vem som åstadkommer det. Ring detta numret så blir det bra. Då tänkte jag säga så här, Mind Control heter det idag och jag har ju pratat med Henning och det är egentligen, vi talar på engelska, ordet mind har vi ingen riktigt bra översättning på till svenska. Men det är, kan vi säga, tanken kanske. Och kontroll, att kontrollera folks tankar. Och den kan delas upp i tre olika faser. Ett, det här med television, television. Och via media som vi har diskuterat alla gånger här, massor med gånger, att media via den så sprider de en världsåskådning som vi ska tutas i. Det är en lätt form av mind control. Nu har vi nummer två och det är den här lite mer sublima. Och den kommer, nu kommer ju Henning in här. Och då får han ta den sen. Men den jag siktade in mig på när jag var redaktör för 2000-talets vetenskap då. Det var den här råa formen när man direkt från en dator kopplar upp sig mot en hjärna trådlöst åt båda riktningar. Och jag måste ta lite grann ut ur min historia. För det kom faktiskt fram en kvinna till mig. Jag hade känt till den. Jag fattar också att det var jättesvårt att lägga detta på text och få fram bevis för att det kunde förekomma experiment på människor i vårt land till exempel. Men så kom det en kvinna till mig och berättade igen. Ja, så ja, men det är så jädra svårt så det är en journalistisk omöjlig uppgift då. Om man inte känner den personen igen. Ja, men det är ju mig det gäller, sa hon då. Och vi hade ju liksom träffats en gång om året på olika årsmöten i föreningar och sådana saker. Jag nämner inte hennes namn här för hon fightas för sitt liv lite grann. Det är mig det gäller. Och så drog hon sin berättelse att det kunde komma plötsligt virvla in som någonting konstigt in i huset som slog henne över bröstet och hårda smällar nästan till att hon föll omkull. Precis klarade sig från att svimma. Nästa dag kunde det vara så att det kom enorma synminnen som bara stora ljussken som drog upp så här. Deras hund reagerade också, ögonen på handen rullar runt. Så det var någonting lurt. En gång som tur var bara åkte hon in till psykiatrin. Eller till läkare, men de hänvisade till psykiatrin och det tog hon sig inte. Och de märkte ju inga fel på hennes kropp. Så hon aktar sig för psykiatrin. Många gör det första steget och då blir de fast där inne. Men hur som helst, då gällde det att börja skriva om detta. Och jag hade hjälp. Och en hjälpare kan jag väl visa upp lite här som har varit, åtminstone delgett en massa. Jag sa det verkligen och legat på. Och det är här Eleman. Och det är det första reportaget då som heter Human Brain Project. För parallellt då, den första artikeln 2017 i svensk papperstidning, Almanova. Parallellt så kom ju EU gav jättestora anslag till sådana här projekt där man skulle undersöka hjärnan. Och la ut dem på typ Karolinska olika ställen. Men ändå var detta hemlighetsfullt. Så jag gick vidare på hennes berättelser. Samla in fler berättelser
Och många av dem, det ska vi ge logen, Henning Witte har ju varit kanske 10 år före mig på det och lagt ut intervjuer med flera av de här personerna på sin tv-kanal. Och där får vi väl be om lite, vänta lite, vi får väl be lite om ursäkt där att vi inte har nämnt White TV. Jag gjorde det nu, men jag fyller på linjen så du missar. Media. Ja, men vi har ju 100 gånger suttit och gett eloge till de som har gjort mycket för alternativmedia. Och då har vi faktiskt missat YTV och det ber jag så mycket om ursäkt för, Henning. Det är vanligt. Det är ett resultat av ett mind control program som ligger över hela Sverige. Men välkommen in, Henning. Ja, exakt när vi skulle börja. Får jag styra lite till om min publicering? Eller nu får du lugna ner dig, Ingmar. Välkommen, Henning. Så, nu får jag mjuta Ingmar här för nu. När vi skulle börja så försvann min internet här och vi fick trixa lite. Det kan naturligtvis inte vara den slump, var precis klockan 19. Ja, alltså man ska börja med att kort förklara vad mind control betyder. Det är framförallt ett begrepp i den engelskspråkiga världen. Och man menar med det att man med modern teknologi går in i hjärnan på folk och läser deras tankar och ändrar deras tankar. Och går in och läser minnen och ändrar minnen utan att de märker det. Det är det man egentligen menar med mind control. Och det är det mäktigaste och hemligaste vapnet som finns på den här planeten. Och så länge vi inte har fattat det och försöker göra någonting mot det så kommer vi aldrig lyckas med någonting. Sen finns det mjukare varianter av slags mind control som subliminals som man hade på biograferna i USA. Det är på 50-talet där man bländar in korta bild- eller textsnuttar i en vanlig spelfilm. Så kort att bara undermedvetandet kan fatta det men inte medvetandet. Och då påverkar det ändå och det är förbjudet. Och sen det här propaganda, att upprepa någonting, att ljuga och så vidare. Det ser man också brainwashing eller hjärntvätt. Visst, det är också en variant att påverka vad vi tänker. För det är det som gäller. Våra tankar är vårt mäktigaste verktyg och det ska vi inte veta. Och därför riktar sig den värsta attacken mot tankarna. Och sen finns det inom den kärn-mindkontroll, alltså att man går in i hjärnan och styr över. Och då går det inte bara styra över i huvudet utan hela kroppen. Du kan använda det positivt och i medicinska sammanhang eller negativt. Du kan göra hjärtinfarkt till folk som USA gjorde mot Hugo Chavez, som man gjorde mot vad hette han som tog den här hur står det helt stilla, han mördades i januari 2012, en journalist från Uppdrag granskning som hade tagit fram Thomas Quick-grejen. Vad hette han? Han är helt bortglömt. Inte ens på dödsdagen ett år senare sa någon i svensk media någonting om honom. Han är helt borta. Det var inte Lars Borgnäs. Nej, Borgnäs är ju... Han är kvar i livet. Lars Borgnäs är en kontrollerad opposition. Honom kan man inte lita på. Utan, det är Thomas Quick. Leif GW har sen gått i bräschen för honom. Trots att Leif GW har sina fingrar med i mindkontroll i Sverige i Knutby. Där han spelat uppenbarligen en riktigt negativ roll. Och vad heter det? Han färdigt med boken om Thomas Quick och sen dog han dagen därpå. Och det var gjort med mind control. Henning, jag känner igen det. Det blir dubbelt så många sådana där
händelser om dagen när du har fyllt 70. Det bara ramlar bort, men det kommer om en halvtimme. Gå vidare. Ja, det kommer, ja. Precis. I alla fall, man kan alltså göra positiva och negativa saker. Vissa kvinnor, Hannes Råstam, exakt, tack, där kom det från Newbring. Hannes Råstam, totalt bortglömd, han fick bukspottkörtelcancer, och det gör du också med mind control teknologi. Du kan göra en orgasm till kvinnor som inte vill det, och du kan göra allt. Och sen finns det då en grupp, en minoritet, som man låter märka det. För huvudpoängen är att du märker inte ett piss om du blir påverkad av mind control eller inte. Men sen låter man en liten grupp människor märka att de är utsatt. Det kan hända att de sitter på tåget och tänker på, oj, jag måste köpa födelsedagspresent till min mamma. Kanske det gäller det. Och så sitter en främmande person bredvid och säger, haha, har du inte hittat någon födelsedagspresent till din mamma? Det kanske ska vara det och det. Så att personen märker, fan, jag kan ju läsa mina tankar. Och så händer saker att man tror att grannarna gör någonting. Och så kallat street theater. Att folk på gatan förföljer en. Det blir inbrott i lägenheten utan att någonting går sönder. Men man märker tydligt att de har varit här. Någon har varit där. Och gangstalking kallar de det för. Och de hör ofta röster i huvudet också. Som kan vara otroligt plågsam 24/7 så att du inte kan sova. Och denna minoritet har man utvalt för att träna datorer att fånga in människor som höjer sitt medvetande och som plötsligt inte går riktigt längre att fjärrstyra med mind control. Och då är det jätteviktigt att säga det till dem och förstå att de är utsatt för en som försökskaniner. Och de säger, varför just jag? Och det har vi inte riktigt listat ut, varför just dem. Det kan drabba nästan vem som helst. Leif G.W. Persson har ju också klagat över röster i huvudet. Och då tränar man alltså datorer, för hela det här mind control görs med datorer, med AI. Därför att den lilla gruppen icke-mänskliga varelser som styr hela planeten räcker inte till för över 7 miljarder människor. De måste göra det med datorer. Och där kommer då covid in och allt det där med grafenoxid som sexkanter som ett antenn för skalärvågor. För alla, den sista resten som man inte kan nå. Ungefär säger insider, 10-15% når vi inte med den här teknologin. Varför vet vi inte? Förmodligen mognadsgraden av själen. Väldigt gamla och mogna själ är svårare att fånga in än unga själ. Och då ska man alltså nu få in resten med de här grafenoxidvaccinerna. Och det är därför de gör en sån terror om detta som annars inte går att förklara. Och då är syftet alltså att vi ska bli cyborgs, för att vi då blir en del människa, del maskin, och är fullständigt fjärrstyrbara och kontrollerbara då med mind control teknologi. Nu kommer det nästa som är viktigt att förstå, att man använder då en teknologi, en fysik som är hemlighållen sedan över 100 år. Nämligen en annan vågform, en elektromagnetiska våg. Och där gjorde ni tabbar i den här sändningen med Anders Sydborg och Mona Nilsson och så vidare. Jag har sedan 2012 försökt övertyga Mona Nilsson om det här med att gå med skalärvågor, inte med elektromagnetiska vågor. Därför vår kropp har inga antenner för elektromagnetiska vågor, men är fullt med antenner för skalärvågor. Och skalärvågor är då en speciell vågform som är en longitudinella vågor. Medan då elektromagnetiska vågor är transversala vågor. Alltså de har en källa, en radiomast, och sen blir det svagare och svagare hur länge du kör bil från radiomasten och det försvinner bilradion. Det är elektromagnetiska vågor. Men med longitudinella vågor, med mind control skalärvågor, då blir du uppkopplad, och den där vågen hänger som en svans efter dig, en osynlig svans. Och
Sen kommer nästa hemska grej. Ska lärvågor gå inte att avskärma? Därför det här med foliehattarna. Jag blir väldigt irriterad när någon kallar någon för foliehatt. Det är stackars människor som då har du kommit till rätt kanal. Du märker att det är för strålning. Du vet inte att det är en hemlig strålning, en hemlig vågform, utan du tror att det är elektromagnetiska vågor. Och då funkar det nämligen att avskärma med en foliehatt. De har bly i taket på sina hus eller folier i sovrummet och. Problemet är att skalärvågor kan du inte avskärma. Och då är de fortfarande utsatt trots sina alufoliehattar. Och folk skrattar åt dem. Det du kan göra är att förstöra resonansen. För det byggs upp en resonans med dig och den här skalärvågen och datorn som plågar dig. Och den resonansen kan du rubba. Till exempel med homeopatisk guld. Jag har sedan 2013 rekommenderat folk att ta homeopatisk guld. Aurum Metallicum, det finns olika guldformer inom homeopati. Homeopati är bra grejer. Ja, homeopati jobbar inte med primitiva kemiska grejer som hela vår skolmedicin, utan med den överlägsna fysiken. Alltså med energi. Interferens av skalärvågor. Därför det är så vår kropp fungerar. Alla kemiska reaktioner i vår kropp är ett resultat av magnetiska skalärvågor. Och då ska man veta att det finns två olika skalärvågor. Den elektriska skalärvågen som Nikola Tesla upptäckte i slutet av 1800-talet med Colorado Springs-försöket, väldigt känt. Och sen finns det den magnetiska skalärvågen som professor Konstantin Meil i Tyskland, en fysikprofessor, upptäckte 1990. Och det är de som vår kropp använder. Och här skriver någon mycket riktigt, ja, man kan också använda den med medicinen och bota allt möjligt. Det är den så kallade frekvensmedicinen. Homeopati är en del av frekvensmedicin. De här små kulorna åstadkommer interferensmönster med skalärvågor. Och det är så det funkar. Hela Ryssland är överlägsen med medicin idag. Därför att de har aldrig haft konspirationer mot Tesla med sina frekvensmedicinmaskiner. Och i Tyskland är det också väldigt populärt. Och i Sverige är det nästan förbjudet. Och det är helt galet att man inte gör någonting med det här. För den överlägsna medicinen är frekvensmedicinen med skalärvågor. För då anpassar man sig exakt till vår kropp. Och det är viktigt. Sen måste man ha klart för sig, hur kommer de åt en? Jo, de måste antingen skippa en på något sätt. Tidigare fanns ju sådana här ganska stora chippar. Som Robert Näslund till exempel berättar om. Han satt häktad i slutet av 60-talet i Nacka och fick då en sån där chip inopererad som sen en svensk läkare i Los Angeles. Ja, bra. Och då var de så stora att man kunde se dem i magnetröntgen och så vidare. Och då kunde man plocka bort dem. Och Robert Näslund är den första som har slagit larm i Sverige redan på 70-talet med den så kallade gruppen. Som då fick viss genomslagskraft och även den här familjen med kvinna och sen nyligen dog en son. De hakar på också. Så det var ett bra tag just på 70-talet, och samtidigt på 70-talet, mitten på 70-talet, var det några modiga journalister på New York Times som gick ut och varnade the push button people. Och det ledde till att CIA fick riktigt på näsan i den så kallade Church Committee från Senator Church. Då sa han, nu ska CIA visa alla grejer de håller på med mind control under deras hemliga program MK Ultra. Och då förstörde CIA alla handlingar, men glömde att de hade en extra uppsättning någonstans utanför Längli. Och den kom till slut fram och det offentliggjordes. Och då har vi i alla fall belägg hur man gjorde i USA i mind control-teknologin på 50- och 60-talet efter den här chocken
från de här maturing candidates. Och det var då människor som, men det kan vi ta sen. Men du, Henning, jag går in lite så att du får förtydliga där. Ja, men vänta, jag måste bara avsluta en viktig grej. Ja, okej. Okay. Och det är nämligen hur de kommer åt oss. Så antingen är de här chipsen, och de har blivit mindre och mindre, och nu är de i nanostorlek och nanoteknologi. Och igen, återigen, covid-vacciner, megafenoxid, nanoteknologi, sexkanter, antenner för skalärvågor. Och det andra är att de kommer över ditt blod, din DNA eller DNS. Och där är det så att våra DNA-strängar är antenner för skalärvågor. De kan sända skalärvågor, de kan ta emot skalärvågor. Hela vår kropp jobbar med det. Och de är snabbare än ljuset. Så hux flux. Och då har man i Sverige blivit ett slags försöksland för mindkontroll jämte Sovjet och USA. Och man har då sedan 70-talet en hemlig DNA-bank eller bank där man knyckar blodet i navelsträngarna efter förlossningen som man ju klipper av, men det finns lite blod kvar. Och det samlar man in. Det är väl folk så, har så bråttom med att klippa av. Ja, möjligt, ja. I alla fall, då är det så, de som är födda i Sverige sedan typ 70-talet, de har extra svårt att hävda sig, därför att där har man deras DNA, och det går väldigt bra med DNA att koppla upp dem till datorerna. Så det förklarar varför Sverige är så illa ute jämfört med grannländerna Danmark, Norge och Finland. Och genetiskt framförallt har du inga större skillnad med Danmark och Norge. Och ändå är det så stora skillnader hur Sverige skjuts i sank då av främmande makt, framförallt Mossad, som styrs av de negativsta krafterna som finns på den här planeten. Och fram till Estonia, då hade den svenska militären en ganska stor makt över mind control. För i Sverige sitter centret i Karolinska institutet KI som samarbetar med försvaret med FOI. Och då hade de en viss makt i alla fall och kunde lindra, till exempel förhindrade militären att Mona Sahlin kom till makten efter Estonia. Skulle hon ju utan val komma till makten, hon är en riktig landsförrädare. Och då såg militären till att Göran Persson kom till makten, och han var en av de bästa vi hade. Han hade framförallt en väldigt bra finanspolitik som är viktig. Det var han som bakom kulisserna stoppade att vi gick med i euron och så vidare. Och när jag träffade honom om Estonia, då sa han, det vet ju alla att vatten på bildäck inte har sänkt Estonia, berätta vad som har hänt. Sen fick han stöd från mäktigare krafter. Han sa i Fiktelius intervjun, jag vill leva några år till, och då gjorde han en pistol i valrörelse 2006. Jag vill bara säga en grej till dig, Henning, att jag tycker det är vackert att du var den som stod upp för de som var anhöriga till Estonia-offren. Jag vet ju, du berättade om Göta Rabe var innan dig, men att det fanns någon människa som stod upp för de här stackarna som fick lyssna på det här teatern som våra svenska politiker skapade. Först så lovade de dyrt och heligt att de skulle få upp de här människorna från havets botten, våra, vad ska man kalla det, vårat folk. Och sedan så bara de sviker precis hela landet. Det är vårat folk som ligger där kvar på botten. Så de lovade dyrt och heligt att de skulle hjälpa. Och sedan så bara de sviker hela befolkningen. Det är helt otroligt. Hur kan man göra så med hjärtat i behåll? Liksom för mig övergår det allt förstånd. Oavsett vad som hände.
Och det finns förklaringar, men det kan vi tack, ta i alla fall. Sändning. Men då fram till Estonia hade i alla fall den svenska militären som alltid varit under svensk kontroll, även under andra världskriget. Säpo och liknande föregångare under andra världskriget var ju under Gestapo-kontroll och efteråt under CIA-kontroll och sen efter Palmemordet under Mossad-kontroll. Efter Estonia tog också Mossad-kontroll över mindkontrollteknologin. Mossad vill förinta Sverige därför att det finns så många bra skälar här. Det är det som ligger bakom, och om vi inte har fattat det här med mind control och försöker bekämpa det, då kommer vi aldrig nå vart. Och ni minns ju att den här renoveringen av KI var så dyr och utdragen, och det finns starka indikationer att skälet var att de byggde en stor underjordisk bas under KI där de har mind control centralen. Och där måste man försöka komma åt och avslöja detta, vad som händer där. Alla de här läkare som är med där och andra forskare, de är så hårda under mind control, de klarar inte av att befria sig själv. Och av en ren slump är naturligtvis EUs största bidragsprojekt, The Human Brain Project, praktiskt taget centraliserat i KI, Karolinska Institutet i Stockholm. Inte i Schweiz där den formellt har sitt stora säte, utan i KI i Stockholm. Mm. Nu kommer jag in lite, Henning. Mm. Jag får ta det lite för att jag är ju journalisten, och för att jag ska övertyga mina läsare ska jag ha mycket referenser och så. Men ett litet förtydligande, jag sa, det kanske var när du var borta då, att vi har 3 grader av mind control. Det ena med tv, det där allmänna och kanske det subliminala också. Sen har du det här som du har varit inne på mycket nu, att man påverkar någons hjärna och styr ens tankar. Och sen har jag, sa jag det, som jag har varit inne på, den här riktigt, riktigt otäcka formen när man riktar en stordator mot vissa utvalda individer och når dem. Som jag har tagit upp Robert Näslund, jag tog upp Elman. Och jag har ju träffat ytterligare en 7-8 stycken. Och det var de jag skrev om främst där. Men är det någon glidande skala, eller kan du säga mind control, den här lite att man påverkar lite sådär utan att man själv vet om det? Upp. De här känner ju verkligen, de jag har tagit itu med, att det är någonting som stör dem väldigt. Och de är de utsatta över natten till exempel, då har de ett helskotta att återhämta sig på morgon efter en helt förstörd natt, om de har varit på hjärnan. Och jo, men jag sa ju, de är en minoritet. Majoriteten låter man inte märka det. Alla politiker, journalister, domare och så vidare. Mm. Så, men du menar, då är det bara ändå en glidande skala. Det är inget hopp däremellan riktigt då, nej. De som är rena försök. Nej, de är försökskaniner för träna datorer. Det är en liten, liten klick bara. De så kallade targeted individuals. Ja. Men den stora majoriteten, den låter man inte märka det. Det är just poängen med mind control-vapnet. Du märker inte det. Jag tar varje dag mitt homeopatiska guld. För jag säger, jag kan inte utesluta att jag själv är utsatt. Så ja, men bra. Bra, då har vi klargjort det, Henning. Jättebra. Mm. Där. Men, och sen är det då, bevisbördan är ju så, den är inte så svår egentligen, för då kan väl du berätta lite vad du gjorde i slutet på februari förra året när du träffade Nils Meltzer och min också där. Tack vare dig, du öppnade portarna därför att bland annat med eran presslägg. Så vi är evigt tacksamma, Magnus Olsson och jag. Magnus Olsson skulle vara med idag, men han blev sjuk. Och han är ordförande i UCAS, European Coalition Against COVID Harassment. En mindkontrollförening. Är det en mindkontrollförening som vi startade 2013? Då med men att han blev sjuk? Ja, nej. Han skulle få någon behandling som var scheduled sedan länge. Jag tror inte, och det var så mycket kort varsel. Man ska lära sig en sak, det gjorde jag i Estonia sammanhang från olika agenter. De måste egentligen ha lite framförhållning om de ska agera. De kan kanske stänga av internet eller något sånt, men det här tror jag inte är en mind control grej mot honom, utan han hade problem tidigare som kanske kom då från mind control, det är mycket möjligt. Men han
tar ju en manik som han har testat mycket positivt för andra också, från professor Konstantin Meil i Tyskland, som bygger upp med två Tesla-antenner som man sitter emellan, två maniker som är ganska små som kan man bygga in i en stol. Och dessa två Tesla-antenner bygger upp ett speciellt skalärvågsfält runt omkring det. Och den förstör resonansen så att den kvaliteten av de skalärvågorna som de använder mot dig, mot mindcontrol. Och det ger då ett visst utrymme. Om du sitter 2 timmar varje dag mellan de här Tesla-antennerna så klarar du det på 24 timmar. Mm. Tyvärr kostar den här maniken över 3000 euro och därför är det inte alla som har råd med det. Men den som har pengar bör skaffa sig den. Ja, ja Henning, du är som jag, du lägger in jättestora fina parenteser där och de är jätteintressanta. Men nu är du och Magnus Olsson på väg till Genève. Vad händer där nere då? Ja, där var det så att vi visste att språkröret från FN mot tortyren, en schweizisk juridikprofessor Nils Melzer med en svensk mamma, han hade åren innan, framförallt då 2019, gjort ett upprop bland alla targeted individuals, alltså den här lilla minoritetsgruppen som man låter märka att de är utsatt för mindkontroll för att träna datorer. De fick komma in med sina rapporter från hela världen att de är utsatt för tortyr. För om du får röster i ditt huvud hela dygnet runt, du kan inte sova, du blir helt galen. Och dessutom utsätter man dem ju för smärtor med den här teknologin och sådana saker. Och det är en vidrig tortyr, för ingen tar dem på allvar. Och de flesta primitiva läkare stoppar dem in i psykiatrin som då hjälper mindkontrollindustrin genom att specialskrädda diagnoser för mindkontrolloffer som är offer för teknologi, och då säger de, ja men den är galen. Så det är en enorm konspiration där från psykiatrin också som är total kvacksalveri. Kemiska obalanser i hjärnan, de har ingen aning. Det är i så fall magnetiska obalanser. Nej, det är bara så sinnessjukt. Ja, och det öppnar dessutom för demoner, de här jävla psykofarmakerna. Men i alla fall, då fick alltså, alla... Jag tänker på det bara att jag har ju själv varit utsatt för liksom ondska och som jag ser det då, mörka krafter som har stört mig. Hur vet man skillnad på de här olika fenomenen? Ja, alltså då måste du konkret säga vad det är. Sen kan man... Men alltså principiellt om är det alltid mindkontroll med i spel om man är bekväm. Det ska du ha läxet vapen och ingen aning att det finns. Och du kan inte avskärma det. Det är det som är kruxet. Men alltså återigen till Nils Melzer. Han hade då samlat tusentals vittnesmål från dessa människor för att sammanställa till en rapport som man skulle publicera i 28 februari 2020, och därför åkte vi ner. Och då måste man säga eloge till Nils Melzer att han vågar ta i denna väldigt farliga uppgift, och att han själv inte styr så hårt att han kan klara sig. Och då myntade han ett begrepp efter att han har utvärderat de här tortyrrapporterna och kallade dem för cyber torture. Och han hade en presskonferens om det innan vi kom. The Observer i England hade en artikel, och jag naturligtvis för YTV, men alla andra till. Och han är ju så känd genom Assange, han hade blivit känd 2 veckor innan, att ställa sig på Julian Assange sida och läsa lysen av Sverige där polisen hade förfalskat polisanmälningen och smugglat in att det var våldtäkt, det var det egentligen inte och så vidare. Och i England har han också satt hård kritik mot den engelska domstolsväsendet och politiken, hur de torterar och misshandlar Assange. Så han var jättekänd på grund av att han hjälpte Assange. Och kort därefter, 10 dagar därefter, publicerade han om cybertorture, och det är knäpptyst i hela världen. Därför att alla journalister styrs med mindkontroll, även de alternativa journalisterna. Därför får du ingen grepp om Sveriges läge med svenska alternativjournalister heller.
de flesta är under mindkontroll och därmed kontrollerad opposition. Och i synnerhet naturligtvis gammal media som ännu värre. Du gör ingen karriär som journalist om du inte går lätt att fjärrstyra. Du blir inte domare i Svea hovrätt eller i kammarrätten om du inte går lätt att styra med mindkontroll. Det är så det går till. Mm. Men jag tänker så här. Vi vet ju att ondskan, om man nu är biblisk då som jag är. Vi vet att ondskan är nedkastad på jorden. Vad är det för skillnad om andevärlden styr människor eller om människor har hittat på en teknologi? Det går ju inte riktigt att ta på. Mycket bra fråga. Det har jag själv inte löst. Därför att det som annars en klassiker är demoniska besittningar, demoniska fjärrstyrningar, typ med psykofarmaka underlättat. Och om demonerna använder exakt samma teknologi, det vet jag inte. De måste i alla fall på något sätt ha samma teknologi, för de måste ju använda det som kroppen använder. Annars kan du ju inte påverka. Men exakt hur det fungerar vet jag inte. Sen finns ju naturligtvis typ eteriska implantat, eterimplantat, som reptiloiderna stoppar in i folk. Så det finns ju utomjordisk teknologi som inte riktigt har kommit hit, som också används i mindkontroll. Det finns den bästa mindkontrollintervjun som någonsin har gjorts. Det gjorde jag med Simon Parks i april 2015 i Vittby där han bodde då. Och han berättar jättemånga intressanta saker. Så alla som är intresserade ska titta. Den finns kvar på YouTube. Simon Parks Henning Witte mindkontroll. Då kommer den upp. Förresten, jag har faktiskt en video som jag skulle vilja visa dig. Du höll inte riktigt med mig där om att det var riktigt. Jag glömde. Vi fick till slut träffa Nils Mälsa, Magnus Olsson och jag. Därför att stora delar av FN försökte sabotera vårt möte. Det var 15 minuter innan mötet oklart om vi skulle lyckas eller inte. Så offrar han sin lunchpaus. Det första han sa, jag blir hotad. Jag måste vara försiktig. Sen snackar vi svenska, för hans mamma är svenska. Och sen dess samarbetar vi. Så det var ett enormt genombrott att det finns en modig människa inom FN som tar sig an denna hemskhet. Och som sagt, tack vare Ingemar så lyckades vi med det praktiskt att åka med. Så, nu. Jag bara tänker på det här. Vi pratade om det i försnacket att när jag tänker mind control, då tänker jag att ungefär som Goebbels i Nazi-Tyskland, han sa ju det, upprepar du en lögn tillräckligt många gånger så blir det till slut en sanning. Och jag har en liten video där som jag skulle vilja visa. Men du höll inte riktigt med mig där, men det kan vi ta efter videon. Nej, det är för att det är en falsk flagga för att avleda från den riktiga teknologin. Men visst är det en slags mind control. Det påverkar våra tankar också. Du kan påverka våra tankar med böcker, med tv-program, med allt möjligt. Men det är inte det som är den stora poängen. Men visst, det är psykologiskt knep också, absolut. För det här var ju ett viktigt vapen i 9/11, om inte annat. Men jag visar filmklippet nu så kan vi diskutera lite efteråt. Ja. President entering now the Cincinnati Museum Center, 500 or so invited guests there. The President of the United States. Thank you all. Terrorism, terror, terrorist, terror organization, terrorist attacks, terror, terrorism, terrorist network, terrorist attacks, terrorist group, terrorists, terrorist, terror, terrorist, terrorist, instruments of terror, terror network, terror cells, terrorists, terrorizing terror and murder, terrorism, terrorists, terrorist tool of terror and terror and torture. Third time I've said that. I'll probably say it three more times. See, in my line of work, you got to keep repeating things over and over and over again for the truth to sink in, to kind of catapult the propaganda. Mm.
Ja, den har, det är den intressant typen sätt av, liksom, få hela världen att tänka på en sak samtidigt som att man har ett mål med det man gör, och så kallar man det sanning fast egentligen är en lögn som bara upprepas gång på gång på gång på gång. Det är rätt snyggt. Ja, det är Goebbels. Ja, och innan också, så det där, alltså hela tidningsvärlden var ju då inom åtskild kontroll genom den här pressagenturen, ja, flera pressagenturer. Det har hela tiden varit så att man har gjort sådana här saker sen hela katolska kyrkan har ju då gjort i princip samma grej genom lögner som de spred via sina präster. Sen har ju Bibeln delvis förfalskats och viktiga delar av Bibeln har undangömts, typ apokryferna, kumranrullarna och så vidare. Så det där upprepar det har prästerna redan kunnat göra. Det är ett gammalt knep. Och sen måste man också veta att det finns en riktig mindkontrollteknologi redan sedan faraonerna. Och det är att utsätta framförallt barn för extrem tortyr och horror. Då splittar de upp personligheterna. Det var Thomas Quick hade uppsplittade personligheter. Den ena kunde till och med engelska, vilket han annars inte kunde. Och sen har du med hypnos att du programmerar de här olika personligheterna. Och media. Då kan du... Hur menar du? Ja, media, det är hypnos. Man hypnotiserar hela folket i en viss riktning. Ja, en ingen ifrågasätter någonting. Jo, men det är en annan form av hypnos. Utan den här är en speciell form av hypnos. Där du programmerar de här uppsplittade personligheterna. Och sen kan du ta fram dem i triggerord och så gör de olika saker som etablissemanget vill att du gör. Det är det gamla som David Icke har skrivit om i sina tidigare böcker. Alltså jag läste första gången om Mind Control överhuvudtaget i The Truth Shall Set You Free, översatt av Lars Adelskog, Sanningen ska göra er fria, han skänkte mig den boken. Då är det många som berättar, Kathy O'Brien och så vidare. Men det är mer den gamla teknologin. Om den nya har tyvärr inte Ike heller skrivit någonting om den där meskalärvor går rakt in i hjärnan. Och det märker du inte, det gör inte ont eller någonting. Och det är effektivare än det andra. Än det gamla. Men det har funnits. Mm. Och framförallt kungar och höga adeln har utsatts för det. Så att de gör exakt vad de längre upp i hierarkin som icke-mänsklig vill. Så vad vi måste göra, vi måste fokusera på det, vi måste attackera Karolinska institutet och försvaret. Vi måste försöka blottlägga den här underjordiska basen under KI. Och vi måste sprida information så att alla tar motåtgärder, typ på med gratis guld eller köpa den här manicken från professor Mai och dela den. Man behöver bara sitta 2 timmar per dag. Om man gör sådana här centra där man kan komma och boka en sig för 2 timmar, så kan man dela den kostnaden. Men man måste först ha vaknat och veta att det finns en möjlighet att skydda sig, att man behöver skydda sig. Jag ska lägga till en liten grej. När du pratar om Karolinska och Säpo, de har ju 2 grenar. Och den tredje grenen är väl den som står för datorkraften, är KTH då, som har utvecklat den. Jag skulle vilja ta lite grann om hur jag gjorde för att nå ut med detta. För detta var ju, du hade tagit upp det, Robert Näsnö har tagit upp det, Magnus Olsson tagit upp det på enormt fina hemsidor. Mindcontrol.se. Jag har skickat över till Linus 3-4 jättebra hemsidor som i sin tur leder till fler länkar. För det blir alldeles för massivt för våra lyssnare här. Vi kan lägga det i kommentarerna. Ja, du lägger det där, ja. Du som kan. Jag har sagt åt dig för länge sedan. Men jag vill ta lite där, när jag som journalist gick ut med detta så var det så hett stoff.
jag trodde på det och hade fått information tillräckligt, men mina läsare måste jag ju också få med mig på vägen. Så jag bäddade in detta i två andra riktade försök på svenskar. Och det ena är ju uppe på radion idag. Och det var Vipeholmsförsöket när man gav kola och socker i mängder. Och så drog jag lärdomar lite ut det här försöket också. Det började ju strax efter andra världskriget. Och sen höll det på i 3-4 år. Men när riksdagen fick reda på det försöket så var de ju tvungna att blåsa av det på nolltid. Det var ju 1000 utvecklingsstörda de gjorde de här det experimenten. Det är så känt. Så det berätta lite om det. Nej, det kan man lyssna på P1 nu. Nu har de kommit ikapp där. Men det andra, försöket är mindre känt. Och det pågick från 1920 till 1960. Då gick det ut till alla distriktsläkare eller läkare då inom barnavård. Föddes det en bebis som hade hemangiom, det vill säga röda utslag, blodfyllda grejer på kroppen. Det är rätt så vanligt, kanske 1 på 10 har sånt där. Då skulle de, om de bodde nära Stockholm, åka till Radiumhemmet, och bodde de nära Göteborg till typ Sahlgrenska då. Och då fick de utsattes för hög röntgenstrålning, eller satte de i radiumnålar. Det vill säga radioaktiva preparat i det här hemangiomet. Helt vansinnigt. Det är inte mind control, det är ett annat ämne. Nej. Det är riktade försök mot mänskliga varelser som är kända och bokförda. Detta är känt. Och det är till och med gjorde han sen 25 000 bebisar omfattas det här försöket. Avbröts inifrån 1960. Vad är det vi håller på med? Sa någon överläkare nere i Göteborg. Vi slutar med detta, det är fullständigt vansinnigt. Och sen kunde man ju se då utifrån det försöket att de fick en viss ökad cancerfrekvens och vissa andra mentala problem. Och det var en faktiskt som var med i försöket som har slagit larm till mig. Och den ligger på vaken, det har också skickat till dig, strålningsförsök på bebisar. En kvinna i Flen, nu är hon uppe i snart 70. Lobotomi. Är samma grej, elektroschockar som psykiatrin delar ut, vansinnigt galet, tappa minnet. Det är fysisk alltså misshandel. Men där är mer, där vet man ju redan utfallet i stort, men likförbannat fortsätter man med det, va? Men sen har vi det här tredje som vi höll på med, hur skulle jag bete mig då? För jag, liksom, här kan vi inte bilda opinion och hålla på så där, va? Det hinner vi inte med, den biten. Utan jag tänkte jag går direkt till de riksdagsledamöter som vet vem jag är. Och jag åkade ha 5-6 sådana. Så de fick varsitt brev, och som tur var det olika partier. Men jag vet ju då, jag skickade brevledes till dem så inte Säpo kunde stoppa mejl och sådana här saker. För det var ju farligt för dem. Och jag bad dem, gå ihop med någon kafferast, sätt er ner och så tar ni upp det gemensamt. Men hörni, vi tappar ämnet här. Vi har inte mycket tid, det är massor med frågor. Jag tycker att vi ska hålla oss till ämnet. Men detta är ju det mindcontrol-biten med riktad AI-strålning mot de här i Sverige. Att de skulle kunna avsluta försöket via riksdagen om de tog upp det, va? Men det var, okej, jag kan bara ta en episod. När jag försökte få kontakt med dem sen så letade jag upp Annika Strandell. Hon var i Uppsala slott och promenerade där. Och då kunde jag gå rätt så nära och så kunde jag viska till henne, har du läst mitt brev? Då kastade sig en sån här säpovatt emellan oss. Så det är så typiskt. Det blir sådana episoder man får uppleva. Så hon kunde jag inte svara på. Men det är också viktigt hur vi bryter vansinnet, anser jag, va? Genom att bete oss på ett sådant sätt att vi får massorna med oss. Nu tycker jag att vi har gjort ett jättebra program här ikväll. Det är en uppmaning till de som har tittat på oss att föra detta vidare. Och framförallt då att den riktiga kunskapsinformationen kommer upp här nere. Och det är ju White TV finns det på. Jag har inte lagt ut mycket. Enstaka artiklar på Newsvoice respektive Vaken. Mm. Så kan man gå vidare där.
Vi hade ju en fantastisk scen, men den får vi väl ta upp. Henne, jag, du sa till mig, jag hade på en spanjor som heter Delgado och då log du till där. Det var ju en José Delgado i Spanien. Han opererade in ett chip på en tjur och så stod han på tjurfäktningsarenan och så hade han en fjärrkontroll till tvn och tjuren kom ju där i vild fart mot den här personen, va? Och då klickade han på den, han var en 4 meter ifrån. Då ställde sig tjuren ner och bara tittade sig och tänkte, vad fan gör jag här ungefär, va? Och all handlust på 0,2 sekunder. Den scenen är med i en utav Magnus Olsson, har ju varit ute på stora tv. Kan du det här? Är det i Spanien och Ryssland han har fått förekomma? Nej, alltså han fick en intervju med en Russia Today, den spanska delen. Och den var först på spanska och sen på engelska. Mm. Men även Russia Today är under mind control, så de spred det inte inom sitt eget nätverk ordentligt heller. Men jag håller med dig nu faktiskt, Henning Witte här. Nu har vi en stund kvar här och avhandla lite frågor, för det har ju kommit in hundratals frågor här. Så jag tänkte välja ut några riktigt bra. Ja, jag har redan hittat en med Elena. Vänta, Elena Danan. Lyssna på Elena Danan, säger någon. En kontaktis. Där har du problemet. De flesta kontaktis, de får sin kanaliserade information påverkad av negativa krafter. Så det är väldigt dålig informationsverktyg att ha kanalisering när de negativa är så starka. Och Elena Danan är under total mindkontroll. Jag har sagt det till henne flera gånger. Hon vaknar inte. Hon sprider farliga och lögnaktiga informationer från den Galactic Federation of Worlds, som jobbar ihop med Galactic Federation of Light under Ashta Command. Också en sån där negativ kraft som säger att jag är ljuskrigare och hjälper människorna. Och som gör dem precis tvärtom. Lyssna inte på Elena Danan. Ja, bra tips. Jag ska hitta lite frågor. Jag frågar dig också, Henning. Någon tar upp här Katrin Horton. Hon är ju ute också i den här debatten. Ja. Är det också en man ska se upp med lite grann kanske? Eller? Ja, därför att hon är tyvärr också under mindkontroll. Hon tar inte upp det där med skalärvågorna. Jag har kontaktat henne så många gånger om det. Men hon är ändå bra. Hon är ju en bildad och vaken människa. Och det är bättre än ingenting. Men man ska vara lite försiktig. Hon har inte full koll på grejerna därför att de styr över henne också. En fråga till. I min artikel i Newsvoice så tog de in Barry Trowers som en källa som är på vår sida. Är han hyfsad? Ja, men jag har ju gjort en brandbrytande intervju med honom september 2012 i Danmark på Open Mind-konferensen i Danmark där vi går igenom. Det var precis olympiska spelen i England och England var plötsligt bättre än Ryssland. Och då sa han, och vi båda, det där gjorde England med mindcontrol-teknologi. Du kan nämligen spida upp en idrottsman och du kan blockera en idrottsman. Och tyvärr så är det var i Moskva också och när det är i USA. Då använder man mindcontrol-teknologi för att gynna sina idrottsmän. Du har en viss hemfördel när du är i det egna landet. Men nu ska du få en fråga som får säkert min kanal nedstängd, men det hade varit en ära faktiskt om du fick min kanal nedstängd om du svarar på det här. Ja, vadå? Vem sitter i toppen och styr detta? Icke-mänskliga varelser, först och främst reptiloider som har styrt planeten sedan över 250 000 år tillsammans med demoner. Reptiloiderna sitter i den lägre fjärde dimensionen som de flesta av oss inte kan se. De som kunde se dem dödades som häxor. Det är därför häxbränningarna gjordes. Och demoner kunde då ses också. Men de kommer oftast från interdimensionella områden, inte den lägre fjärde. Men de i samarbete har kontrollen över den här planeten än idag. Och starkaste vapnet är mind control och sen penningssystemet, banksystemet. Men vad har du för belägg när du pratar om utomjordingar? Jag kommenterar det. Jag tror jag bara, jag bara inte vänta, vågar Inga. Hålla med Henning Witte här. Nu får du lugna ner dig. Men, Linus,
Får jag muta? Henning har lagt upp. Henning, hur kan du övertyga någon som mig att tro på utomjordingar som inte tror på utomjordingar? Läs alla inslag som finns på YTV, mest under den här huvudmenyn historieförfalskning. Och när jag läste David Icke's första bok, alltså inte första bok, men den jag fick först, Fast sanningen ska ju vara fria, då var jag helt fascinerad, för det var så många paralleller som jag upplevde med Estonia. Och sen kort därefter, 98, kom hans bok The Biggest Secret. Och där började han gå in på reptilerna, och då sa hans översättare och andra, nu har han blivit helt galen. Det är inte värt att läsa boken. Men jag läste boken och så tyckte jag, shit, det är ju helt ny information, den har jag aldrig hört. Jag kan inte utesluta den, men jag kan inte bekräfta den. Och då gjorde jag en egen research. En av de första frågorna jag ställde, det var till min svåger som kommer från en kungafamilj i Kamerun, som var högst uppsatt inom FN och senare vice ambassadör för Kamerun i Washington. Och han sa, jo men visst, de finns här nere i Afrika, kallar vi dem för Chitauri, och alla känner till dem. Det var han i väst som är så dum som inte har någon. Så gå ner till södra delen av Afrika och fråga om Chitauri. Och då gjorde David Icke också de här intervjuerna med Credo Mutwa, en Zulu-shaman, som berättade om detta. Och sen är det så, för att gömma sig och inte skrämma människor, så har de gjort genetiska förändringar i Homo sapiens. Så att vi är tillräckligt bra att jobba som slav och tillräckligt dumma att inte fatta det. Och då har de dessutom gjort så att de har gjort hybrider mellan människor och reptiler, så kallade Anunnaki. Och dessa hybrider har då reptilkällor med en mänsklig kropp, och efter vilja så kan de byta till reptilkropp, som bara håller fram hela våra kroppar. Och det första som sker när du byter kropp från människa till reptil är att din pupill blir slitsatt. Och jag har själv fått se detta genom en positiv Anunnaki som ville hjälpa mig. Och där fick jag ju min direkta bekräftelse. Men jag visste ju innan, du har så många indicier när du verkligen sätter dig in i ämnet, att då blir det plötsligt klart hur allt hänger ihop. Därför vill de bli av med så många människor också. Georgia Guidestones, en 500 000. Därför de är så få. Nu har vi blivit för många med nästan 8 miljarder. Och då behöver man första och andra världskriget att minska oss. Och man behöver covid-sprutorna för att minska oss. Och den lilla resten som överlever, den blir då cyborgs uppkopplat med det där grafenoxid. Men jag tänker så här. Djävulens slugaste knep, det är att få oss människor att tro att han inte existerar. Ja. Varför använder man då inte demoniska krafter för att missleda oss att tro att det finns reptiler och utomjordingar? Nej, men alltså, den djävulska hierarkin är alltid pyramidformad. Ingen vill stanna frivilligt där. Så, och då har djävulen gjort så, om han kontrollerar toppen av pyramiden, sen kontrollerar andra resten. Och det vad vi kan skönja av djävulens pyramidformade maktstruktur på jorden är på högsta nivå de så kallade arkonterna, som beskrivs i apokryferna, i de här kungarandrullarna. Jättarna? Ja, nej, alltså det är varelser som icke-mänskliga, och det är de som kontrollerar AI, konstant intelligens, artificial intelligence. De i sin tur har under sig pyramiden med reptiloiderna som är under AI-kontroll. Och de i sin tur har sen de här Anunnaki, och det var de som blev kungar och faraoner och så vidare. Än idag, drottningen av England, en sån där Anunnaki, en shapeshifter. Och många, många andra. Jag har flera som jag vet eller kan misstänka starkt, till exempel i Sverige och så vidare. Och de ser ut som människor, men de är inte människor. Alltså typ Wallenberg, Bonnier, Lundin Oil. Så det är ingen slump att Lundin, en av Lundinarna, var chef för KSI.
kontoret för särskild inhämtning då militära underrättelsetjänsten måste hemläggas till det. Det är så de gör. Nu vill nog Ingmar vara med lite här. Nu har jag varit så oväglig mot allt. Jag har tittat ute på kommentarerna och tittat på dem. Vi har delat upp våra lyssnare i 10 olika kategorier. Med flest diametralt motsatser. Men jag tar in. Glöm inte att Henning Witte var den som stod högst upp för 800 Estonia-offer och fightades för dem. Det är det viktigaste kontentan idag. Ja. Det är alltså, när du får en publik så vill du ta allt på en gång, det viktiga. Och då splittrar du lite på slutet här. Men Linus har ju sagt det några gånger också, att det är ju viktigt att vi får framträda med det vi tror på och kan bevisa många gånger i många fall också, va? Att ge en röst åt det. Det är ju skitviktigt i dagens fruktansvärda värld. Och jag håller med henne. Jag kan väl säga det också. Jag kan inte hålla med dig om allt, för jag är inte så insatt. Men när jag har granskat de detaljer som du var hopplösa för mig för 5-6 år sedan, så har de ju fallit på plats. Det stämde, va? Men jag har inte granskat allt ännu, så jag vill varken säga bu eller bä som lite journalist och vetenskapare och sånt, va? Men vi står upp för dina åsikter, Henning, att de ska få utrymme mer än bara i Linus kanal. Att du ska komma till fler. Och tyvärr är många kanaler är du stoppad i, även om de kallar sig aldrig så alternativa. Men det vet vi också svaret. De är ju under kontroll. Ja, kontrollerad opposition. Mindkontrollerad opposition. Sen finns också de som får betalt som är riktiga agenter. Som jag misstänker Inget Karlqvist till exempel, som skriver efter den här prisbelönta filmen från norska Discovery att hon har källor inom militären, och det stämmer vad jag säger, den officiella varianten. Hur Estonia sjönk med en dålig konstruerad bokvisir och vattenmobiler, det är sant, det skriver Inget Karlqvist. Och hon får i det här fallet av misstänkt pedofili domen mot modern som försökte skydda sin son en timme före oss i Stockholm, och hon satt nere i Malmö. Och sen ställde hon sig på pappans sida. Alltså Inge Karlqvist är med stor sannolikhet riktigt betalt agent. Det är alltså extra metodiska, de vet så att säga vad de gör. Men de flesta, de vet inte riktigt att de är instrumentaliserade. Men det kan vi ju bara utesluta, att Jikes utredning, det är sånt man torkar sig i röven med efter man har varit på toa. Ja. Men du har en jättekul fråga här som jag skulle vilja ge dig. Jag vet inte om det nu är en action med mindkontroll. Hon kan ju nog svara på bägge två. Det sa jag själv redan innan, men då kom de kanske senare. Alltså det är det grafenoxid som jag publicerar idag på min kanal. Det finns en ny spansk studie med någon speciell strålning som man har utsatt de här vaccinerna för, som också säger att jag var grafenoxid. Grafenoxid är nanoteknologi och ett gift, och som sagt, de här sexkanterna i kol, det är antenner för skalärvågor. Du kan alltså då med grafenoxid, du kan säga att du har en antenn eller en slags chip som du har sprutat in i folk, så att du kan koppla upp dem till the Internet of Things, till 5G, till allt möjligt. Det är det som är syftet, de ska bli cyborgs. En del människa, en del maskin, inga känslor, inget samvete längre, fullständigt fjärrstyrda robotar. Nej, just det. Vad säger du om den här då? Rest in peace, allogi. Nja. Det är roligt. Ja, men det känns lite så. Jag har fått massa kul grejer skickade till mig idag. Jämför de här två. Du vet vem Agnes Wold är, va? Ja, hon är fruktansvärt, visst. Och så tittar du på de här och så får man låta intelligensen förstå vem av de här är bäst på hälsa. Det är en viktig grej. Alltså logik, intelligens,
Det går via hjärnan och det kan lätt påverkas med mind control. Det du ska lita på som de inte kan komma åt med mind control, det är intuitionen som kommer via hjärtchakrat. Magkänslan. Det är nämligen din kanal till den delen av själen som inte är din kropp, som förser dig med bra information. Och det är där du har kontakten med Gud, med skalärvågor, när du pratar med Gud i ett, när du ber honom eller mediterar och så vidare. Och det är därför det går inte att stänga av skalärvågor, för Gud vill inte bli avstängd, han vill kunna prata med andra. Och så lyssna på din intuition, din magkänsla, det kan man inte påverka med den. Vet du vad Øystein Rønne sa? Nej. Har du blivit programmerad? Vad var det han sa, Ingmar? Har du blivit programmerad med ologik, så går det inte att avprogrammera dig med logik. Det tyckte jag var rätt bra faktiskt. Ja, framförallt du kan själv oftast inte avprogrammera dig om du inte tar speciella åtgärder. Ja, men tänk på den grejen här. Så, har du blivit programmerad med ologik hela livet, hur ska du då kunna avprogrammeras med logik? Nej, jag tycker den är bra. Ja, men hela det här området, som sagt, där är vi underlägsna. Där kan de överstyra oss. Med ologik och med logik. För det händer i hjärnan. Jag ska se om jag hittar några fler bra frågor här. Udo Ulfkotte, journalist som visselblåste om att han var betald av en bokstavsorganisation. Sen dog han. Vi är en god vän i Tyskland, så vi har haft kontakt. Det är en bra kille. Han kom ursprungligen, han har jobbat för tyska BND, alltså Säpo motsvarigheten i Sverige. Och då har han alltid problem när de gör avtal med de negativa agenturerna och institutionerna. Då tycker de negativa krafterna, ja, om du då öppnar käften och bryter mot tystnadslöftet, då får vi ta bort dig. Och naturligtvis har de tagit bort honom med mind control teknologin. Som han var rätt oroligt. Men han hade modet att ändå stå upp och öppna munnen och försöka rädda vad som räddas kan efter att han hade gjort mycket skit. Här får du en till rolig. Vem tror Henning Witte sköt Palme? Alltså det är också en sån skandal. Förresten, Estonia och Palme hänger jättetätt ihop, inte vårt ämne idag, men Palmemordet är löst sedan hösten 2017 genom en tysk journalist och en amerikansk forskare i en bok Im Spinnennetz der Geheimdienste, i underrättelsetjänsternas spindelnät, där de äntligen har kommit över ett nyckeldokument från Special Sops, högsta organet inom Stay Behind NATO, där CIA och MI6 hade ett möte i någonting med V i England i december 85. De sa Palme måste bort, han är i vägen, han vill inte hjälpa oss med vapensmugglingar och han vill ha atomvapenfri zon i Norden. Alltså bra grejer. Och då behöver vi Sydafrika som gör det, och de stay behind-strukturerna i Sverige, alltså polisspåret, öppnar portarna för agenterna från Sydafrika, slussar honom till Palme och sen slussar de ut honom igen och sen ser de till att det inte kommer fram en sanning, och det är därför han som mer var på botplatsen och en av mördargängen. Så det är klart, det var MI6 och CIA. Mordet är löst. Dagens Nyheter skrev 93 redan om det här dokumentet. Den gode som har precis flyttat till Indonesien. Indonesien. Olle Dammegård. Olle Dammegård. Han har skrivit en väldigt bra bok om Palmemordet och Estonia också. Han har också efterlyst det där förbaskade dokumentet. Men tyskarna hittade det, respektive det var den här jänkaren som jobbar för Pentagon som jag tror har kommit åt det. Men i alla fall, den boken har löst Palmemordet. Och Lars Borgnäs och allihopa tiger om det i Sverige och Otto, vad han heter där, som förmodligen också är en agent. Allihopa tiger och man ljuger fortfarande för Sverige och kommer med Stig Engström och Netflix-serier och så vidare. Allt bullshit.
jag tror att Stig Engström var en del av Stay Behind som hade sitt högkvarter i Skandiahuset. Han hade ett extra rum där det ingen städerska fick komma i, det hade de andra inte. Och han lotsades ut för att kolla om det hade lyckats och eventuellt kanske smussla bort patronerna också. Det är Stig Engströms roll, alltså att han möjligtvis var någonstans på någon medhjälpshörn, men det var inte han som sköt naturligtvis. Nej. Nu kommer en tredje. Ja, du sköter frågorna, Linus. Här är en önskan om Witte och Fritjof i en panel. Vänta fortfarande på liven med Witte och Fritte. Du känner Fritjof Persson, eller? Nej, det var vi för. Jag som plockade honom med andra i vårt partipopulisterna. Vi är partikamrater. Ska vi göra en panel? Kan vi gärna riktig göra. Hälso... Ja. Men vi får lyssna på våra tittare. Men ibland så har även han lite problem med överstyrningar. Och det har jag försökt öppna hans ögon när han lyssnar. Men jag har du gjort att... diagnos på oss två nu. Hur är det med Linus och mig? Det är vi påverkbara. Nej, det ser jag inget faktiskt. Ja, men Linus, han är ju lite där. Han har varit hård mot mig idag och stoppat frihetens röst många gånger. Men ibland måste jag bara. Nej, han ser inte att ingen har kontrollerad opposition heller, utan som okontrollerbar opposition. Ja, exakt. Ja, det var det. Så sjukt roligt faktiskt. Okontrollerbar opposition. Det var kul faktiskt. Jag ska se här om jag har några. Om det är det konstruktiva, vad gör ni sen, gubbar? Hur löser vi detta? Men vi får ta frågorna först. Henning, har populisterna gått med i knapptryckarna? Det vet jag inte. Jag har inte haft så mycket tid att bry mig om. Ja. Håkan Bernhardt är ordförande. Mm. Och jag vet knappt vad knapptryckarna är. Jag vet inte till exempel vilka kriterier de vill ha för vilka projekt som ska komma under knapptryckning. Men grundtanken är bra. Ja, men vadå? Anna? Du kan inte varje små pissbeslut med knapptryckning. Folk hänger inte med. Du måste... Jag vet. Men han gjorde faktiskt en video idag. När Ulf Beijerstrand, han kontrollerade opposition då. Han gjorde faktiskt en video idag där han berättade att det fanns knapptryckarna och populisterna på att välja på. Så det är all heder till Håkan. Ja, nej, men det är bra. Problemet är att knapptryckarna har Bosse Jonsson med i spelet. Och jag har ett inslag på YTV från 2014 med en intervju med Jurelina med titeln Bo Jonsson, partiet de frias dödgrävare. Han är totalt under mindkontroll, den stackaren. Och det var nämligen så att det fanns en kille som hette Peter Storm. Har ni hört talas om honom? Nej, ingenting. Vakt. Han höll på med så kallad fri energi, alltså elektriska skalärvågor från rymden som... Så hela universum är fullt med fri elektrisk energi. Det är bara de negativa som tar bort det, därför de vill inte att vi vet att de behöver tillgång till fri energi, för de har det inte själv, för de är inte resonans med Gud, därför måste de stjäla det från andra, därför är det sån hysch-hysch om fri energi. Ni har tappat tråden, just till Bosse Jonsson, och då var Peter Storm i slutet på 80-talet redan inne på det, och så var han så förföljd i Sverige att han flydde till Thailand och gifte sig med en thailändska och fick ett barn där. Och sen kom han över, det vet jag från Jurelina, min bankreformbok, den vita skolan i nationalekonomi, och tände på den, vilket visar att han var klarsynt. Och så skrev han ett partiprogram för partiet det fria i ekonomidelen, en kopia av min bankreform. Och sen februari 13 kom de ut i Sverige, vi har startat ett nytt parti, det fria, och det läste programmet och jag var helt lyrisk. Ja, och en månad senare så mördade de honom, och sen blir efterföljare Bo Jonsson som sätter sig som partiordförande på livstid med argumentet då kan ingen kapa partiet, han själv var kapningen. Och förstör hela ekonomiprogrammet till oigenkännlighet jämfört med det Peter Storm hade gjort. Och vi har sen via Jurelina kommit över korrespondens där Bosse Jonsson hela tiden påverkar
hittas de negativa och säger Henning Witte är en idiot, ta inte så mycket från honom och så vidare. Men som sagt, sen har han gjort verkligen allt för att förstöra det där fina partiet. Och till slut, så, trots att han var ju ordförande på livstid, så tog han med Carl Norberg, som tyvärr också är kontrollerad opposition, förmodligen MI6. Och sen höll de på ett tag, men kom ingen vart, och sen lades partiet ner. Men det där var egentligen ett jättefint parti som har förstörts och saboterats framförallt av Bo Jonsson. Och jag ser inga tecken. När jag nu kommenterar hos Håkan i kommentarsfältet om det här, så togs det bort direkt. Och det är förmodligen MSB-folk som tar bort det. Och det tyder på att han skyddas fortfarande av de negativa när sådana här kommentarer tas bort. Så jag ser inga tecken att han har befriat sig. Och då är det inte bra att han är med i knapptryckarna. Men jag tänker på en grej som när Inger Carlqvist går ut med en sån här idiotgrej som hon gjorde om Estonia. Varför är det ingen som säger till henne då att nu är du ute på tunn is alltså? Alltså jag skriver på min kanal, men de flesta är under min kontroll och därför höll de käften och bjuder henne på bokmässan. För jag tycker det är sorgligt att ingen säger ifrån när de märker att det är gallimatia som är på gång här. Då kanske man ska säga någonting. Ja, men de är inte fria i sina tankar. Det är det som är kruxigt. För jag tycker hon är bra annars. Men det hon sa där om Estonia, det var ju helt bakom vettet. Hon lyssnade på någon expert där som skulle vara liksom högst av allihopa. Jag tycker det är så sorgligt. Och det jag och Ingmar har pratat mycket om det här, att vi som håller på i den här rörelsen och har genomskådat lögnerna och så, vi tänker ungefär 90-95% har vi liknande åsikter. Men så är det 5-10% åsikter som skiljer oss åt. Och då blir det som blir resultatet, att vi liksom separeras ifrån varandra. För att man fokuserar på skillnaderna. Och då tycker jag man ska vara snabb på att liksom passa bollen. För alltså jag blev ledsen när jag såg henne gå ut med den här idiotvideon där. Vilken? Carlqvist. Om Estonia. Vilken idiot? Om Estonia. Ja, det är när hon bara köpte den här experten där som hade... Ja, man, att jajk, hur in i hela friden kan man tro att någonting som har med den utredningen har någonting med verkligheten att göra? Alltså, då får man ju vara blind, döv, vaccinskadad. Eller betald. Eller väl betald. Precis. Nej, men så är det. Dividerat impera, det är reptilerna håller på med sin evighet. Dela och härska, panem et sesen, bröd och spel. Det är de gamla klassiker att hålla oss förtryckta också. Jag tror ju det är alltså, satanistiska krafter bakom. Alltså, men det är ju detsamma. Reptilerna är en del av Satans verktygslåda. Mm. Jag kommer med ett inblick här. En viktig grej. Det är därför djävulen målas med horn. Därför de högre reptilerna har små horn runt huvudet. Det är geten. Sanningen är olika för oss här. Nu är klockan 9:20 för vissa. Mm. Räcker inte det? Eller vad säger ni? Jo, ni tyckte det var långt med mina långa såna här... Nämnde det här ni? Ja, visst. Alltså, jag är en vän av korta grejer. Och för oss är hon 8:20 bara, så vi kan ju fortsätta. Ja, men Henning sitter ju, det får du säga då va, 1 timme före oss är du. Och ljusår, nej men flera år före oss i kunskapsinhämtande på de svåra sakerna. Mm. Så med utvecklingen nu, så kan, om ett halvår så kanske alla står och applåderar dig allt vad du säger. Och ångrar sig vad de har slängt ut sig på tabellen eller på kommentarerna idag. Men det här är en som håller med i alla fall.
Ja, många håller med. Eisenhower träffade ett gäng i öknen, Tall Whites. De ville att vi skulle skrota atomvapen, men nej, det gick inte, så militären började samarbeta med Greys reptiler. Alltså, de gråa är reptilernas fjärrstyrda robotar. De flesta har inga själar, de här små grå. Sen finns det några som har själar, men också fjärrstyrda. Och Tall Whites, de är också fjärrstyrda av reptilerna med mind control. Så liksom, samma front. Det som med Hitler och Stalin när de hade krig, de var styrda av samma kraft. Alla styrda, hela planeten styrs bara av en kraft. Därför har du det skitbanksystemet i samtliga länder som finns. Därför har du överallt det här med vaccinet, med covid. De som klarar sig bäst och rebellerar bäst var de i svart Afrika, där de säger att ja, de är så primitiva, de har låg IQ. Men herregud, IQ är nästan ett negativt tecken, för det betyder att du är fången av din vänstra hjärnhalva, att du inte jobbar med båda hjärnhalvor. I svart Afrika gör de det, då har de väl utbildat höga hjärnhalva, det är därför de kan göra regndanser och sådana saker. Och de förstått att reptilerna finns, de förstod. När jag var nere i Malawi där min syster bodde, och sa, vet ni att USA sprider AIDS där nere? Då skrattar de bara och sa, alla vet det här, bara ni inte i väst. Vi är dummast här uppe, därför vi har så hög IQ. Och då är ju Ingmar rätt snubbe att snacka med om de grejerna. Ja, precis. Han har varit väldigt duktig med HIV-forskningen. Det är biovapen, precis som Ebola och som den här covid-sprutan, det är också biovapen. Och det här är en rolig fråga. Den kan till och med jag svara på. Jag tror min dotter kan svara på det som är 9 år. Stämmer det att Henning Witt och hans parti Populisterna under attack av Säpo och Must? Ja, visst. Lite. Kolla bara vad de gjorde med Håkan Bergmark när de stormade hans lilla båt. Exakt. Och sen samma dag överfölls han uppe i parken där. Av ett gäng, det var Mossad-operation mot honom. Men hur kan man bli raderad ur systemet, tänker man? Det finns ju bara... YTV var 2014 den mest klickade alternativkanalen i Sverige. Före News Voice, före Vaken, allihopa. Mm. Och sen plötsligt så gick det bort. Och då vidtog man åtgärder. Du finns knappt YTV på Google längre. Du måste gå på DuckDuckGo. Och det finns mind control signaler, det tar inte på YTV, snackar inte på YTV. Så mäktiga är de. Och här har vi en... jag läste att Bergmark blev överfallen av Säpo och Fritjof Persson också. Samt Witte med hans stuga. Det är ju en intressant grej. Kan du inte berätta lite om din stuga? För det vet nog inte kanske alla. Nej, precis. Det var alltså sen länge. Sen jag höll på med Estonia, kriminella element inom Skatteverket som bussas på mig, som diktar ihop skattekrav som inte finns. Och sen är det korrupta domare i förvaltningsdomstolarna som bekräftar allt, och så har vi plötsligt en titel på det utan att det stämmer. Och då menar som jag äger i Sverige en liten stuga som jag har haft sedan 94, som ligger på väldigt trevligt ställe ute på en liten ö i Fönholm i Rängöre. Och så försöker man plocka bort den. Och sist nu var det så att kronofogden gick inte att prata med. Tidigare när sånt där kom, då var det snällt folk. Just på Kronofogdemyndigheten. Där samlades väldigt fina människor. Men det har ändrats. Nu är det en hel del kriminella element där också. Så de hade på något sätt gaddat ihop sig och gav mig bara en 2 veckors frist att komma med 300 000 kronor. Och... jag hade bara typ 50. Och annars skulle det bli tvångsförsäljning i början av februari. Hallå, du säljer inte sådana här sommarställen mitt i vintern, utan du väntar till våren. Då har du mycket mer kunder. Så gjorde de tidigare. Men i det här fallet skulle det bort så att jag skulle förlora det sista hemmet. Året innan hade jag förlorat min lägenhet i Stockholm som jag hyrde i andra hand hos en gammal väninna. Som alltid var fin och trevlig mot mig, och plötsligt är han som förbytt och byter lås och beter sig kriminellt. Det är också antingen mindkontroll eller utpressning. Så det är så de kör hela tiden. Men då hjälpte Mikael Hagenbo här i Riga mig på sin sida och andra. Inom 14 dagar så ställde mer än 160 människor upp och jag fick ihop pengarna. Och det var Gud som hjälpte till, det tycker jag. Men titta, Håkan och segelbåten liksom.
det händer ju allihopa. Ja. Vi kan vara glada att vi överlever. Mm. Här är det någon som undrar hur länge den här videon kommer få ligga uppe. Det blir spännande. Nej, men det är väl för Rambo där. Spara ner den och så skicka den, om du tycker den var trevlig och bra, skicka länken via mail. Då är det säkrare och så blir det spridning också. Det är förbaskat med lyssnarna och tittarnas förbannade uppgift att göra. Mm. Inte vår. Jag startar en Rambo-kanal, jag startar en BitChute-kanal, men där blir jag också mobbad. Att jag inte kan ladda upp på BitChute länge, eller om jag laddar upp så kan bara jag se den. Alltså, de Rumble och BitChute är inte riktiga frihetsområden heller, tyvärr. Men nu får du den viktigaste frågan här ikväll. Mm-hmm. Hur ser du på framtiden? Vinner ljuset? Ja, ljuset vinner, men vi har kastats tillbaka just nu mycket mer än vad jag trodde av de negativa krafterna. Minns ni mars-april 2020, då var det många hobbyastronomer som filmade solen eller månen, som de alltid gör. Och plötsligt var det stora UFO-flottor där. Och jag trodde då att det är väl positivt, men det verkar nu vara så att de negativa har förstärkt sina positioner i solsystemet just med Helena Danan, Galactic Federation of Worlds, Earth Alliance och alla de där. Då har de ett möte på Jupiter med Elon Musk och Jeff Bezos och så vidare. Och man säger att USA ska vara ansvarig för solsystemet. Jaha, kriminella USA med Biden, hallå där. Så vi är just nu i en väldigt negativ fas, där de flesta inte fattat. David Icke är väldigt tystad. Simon Parks är väldigt tystad. De stora, viktiga rösterna är just nu väldigt, väldigt svaga. Ingemar? Ja. Perfekt passning, Henning. Precis idag kom det upp en artikel utav mig om Susanne Björklund. Ni kan skippa hela läsningen, men länken längst ner är ett samtal mellan Susanne Björklund och David Icke. Cool. Och de är lika, om inte mer optimistiska än Henning. Vi går mot ljuset. Men fan så mörkt det är innan vi kommer fram dit. Från vilket datum är denna intervju? Det får du titta på där. Där ligger en länk längst ner. Är den några år gamla? Nej, den är nog från i år. Frihetssverige.se. Så står det Susanne Björklund, läs mer. Och i den artikeln som jag har gjort, längst ner finns intervjun. Eller en intervju, det är ett samtal mellan, ett hälsosamtal mellan Susanne och David Ark. Textat på samtalet. Vem är Susanne Björklund? Ja, det är, nu har du fått en passning. Det tar du reda på. Då bjuder vi in henne på fredag. Eller tar vi henne lite och Susanne och Linus. Men vi får hoppas att det har blivit bättre med David. Jag berömde honom också på min kanal med en bra video han hade lagt upp på sin hemsida som inte funnits på länge. Du vet, sist David Icke var här ville han inte bli intervjuad med mig trots att jag var den enda som ville gärna ha en intervju med honom. Och det var 2000. Jag ljög du. Vi var två som ville ha en intervju. Jag satt och väntade i 2 timmar på hotellet där han bodde efter frukost då. Men han tog ut sig så han kom aldrig ner. Alltså, det var 2018? Ja, i Stockholm. Ja, okej. Okay. ABF-huset tror jag det var. Ja, det visste jag inte. Inte ABF-huset utan det är väl LO-borgen där jämte. Folkets hus heter det va? Och det var första gången 2001 kanske, precis. Men det kan hända att det har hänt någon förbättring de sista veckorna med honom. Så jag såg på hans hemsida som sagt en väldigt bra sammanfattning om reptilproblematiken, väldigt pedagogiskt, och det la jag upp på min hemsida. Så det är möjligt att det har hänt en liten förbättring med honom. Men om man till exempel tittar på Simon Parks, det kommer ingenting. Han var ju så vass och farlig för de negativa, men nu
Nu, jag vet inte vad som har skett här. Du, jag har en favorit här till mig. Jag har en favorit, hon heter Lian. Linus Normalm. Har alla hört vad Ingrid sagt? Inte jag. Kan du inte berätta lite för min favorit här? Vad det var Ingrid dilla om? När man förstod att hon hade lyssnat på någon expert. Hon sa att jag har källor inom militären som bekräftar att den officiella versionen av Estonia är sann. Och när det gäller andra fallet där pappan är misstänkt pedofil på grund av sex läkare i rättegången som jag fick lyssna som övertygade mig att det var något fel där, att han inte ska ha vårdnaden av barnet. Då hade mamman kidnappat barnet för att rädda honom och så var hon dömd för egenmäktighet med barn. Och då väntar vi i Stockholms tingsrätt på domen där i juni 2019 och så ser jag på nätet att Inge Kvarkvist hade fått domen en timme före oss nere i Malmö eller Helsingborg där hon var och ställde sig på pappans sida. Det var också ett alarmtecken. Mm. Bra, bra sammanfattat. Ska vi kolla en grej? Är du född den 29 april, Henning? Ja, precis som David Icke. Ja, det står här ute. Ja, det Bobag. Inte samma år, han är lite äldre. Mm. Alltså det är han som har öppnat mina ögon. När vi träffades första gången var vi väldigt, väldigt bra kontakt. Och jag fick hans privata e-mail och så vidare. Men sen har saker och ting hänt så att det blev sämre. Mm. Och vi får credda. Här är... På något sätt tycker jag vi får credda Ingrid för hennes riktigt bra intervju med Sassio. Alltså, hon är ju bara en människa. Hon gör jättebra grejer, absolut. Mm. Problemet är också att hon byter... Jag tycker också det. Hon byter samarbetspartner. Hon hade en jättebra kille innan och en annan innan. Hon byter hela tiden för de märker väl att det är något fel med henne. Mm. Och Maria kanske kommer att märka det också så småningom. Och jag menar, det är väldigt lätt att lura människor. Men det som är omöjligt är att få människor att inse att de har blivit lurade. Men det är hur lätt som helst att lura en människa. Mm. Visst, men Sverige är extra stark under isen på grund av att det är ett försöksland för mind control. Mm. Här är de extra mycket kort på grund av det. Vad tycker ni då? Har ni haft kul idag? Ja, jag tycker att det har blivit väldigt långt. Men... Ja, men jag tänker vi avrundar nu. Så kan vi ju snacka lite. Jag vet inte om du har varit uppmärksam på det, Henning. Men vi gjorde ju för ett tag sedan, jag och Ingmar, vi lyfte upp alternativmedia. Och så missade vi YTV. Och så skrev du i kommentarerna där. Och då blev jag så glad så jag frågade om du ville vara med på min kanal. Det var om de äldsta, vilka som var först tror jag. Ja, exakt. Och vi är total missade där. Och vi skulle givetvis haft med dig där. För att, ja, du är grym. Vi tycker det verkligen. Men jag är van vid det. Men har du sett att jag har skrivit till dig att jag gärna vill att du ska vara med? Men jag skrev ju tillbaka min e-postadress på kommentaren där. Ja, okej. Okay. Jag har nog missat den i så fall. Jag blir hela tiden censurerad på YouTube. Och det är som sagt inte de som lägger ut filmerna utan det är någon hos MSB. Där styrelsen för psykologiskt försvar har gömts. Alltså styrelsen för psykologiskt försvar uppstod under andra världskriget att tygla journalister i krigssituationer. Där passade. Sen fortsatte de i kalla kriget under styrelsen för psykologiskt försvar och sen var de ju myndighet för Estonia anhöriga och då avslöjade deras lögn i min bok Estonia sänktes och kort efter det så la man ner psykförsvaret tack vare min bok. Gömde de hos MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, Dan Eliasson och någon där. Och nu, 1 januari 22, precis till valet, efter januariöverenskommelsen, en egen punkt, så blir det en ny myndighet
Så gör man alltid. Man låter dem dyka ner lite och sen får de komma upp igen. Mm. Du tänker på det här psykologförsvaret, eller? Styrelsen för psykologiskt försvar, psykförsvaret, mm. Ja. Här är en till dig, Ingmar. Mm. Ja, jag håller med. Men nu får du lyfta lite här, för nu har vi varit och grävt nere i de här mörka agendorna. Så nu får du lyfta Susanne här, tycker jag. Då gör vi så här. Maria, du kontaktar Susanne. Så kommer hon med i mitt fredagssamtal som min lilla gäst är. Jag har nämligen åkat i onåd hos hennes pojkvän Niklas. Mm. Nej, men hon är lite svårnådd. Hon får väl kanske 200 mejl om dagen. Mm. Mm. Men läs min bild av henne på Frihet Sverige då. Mm. Mm. Och vi får tacka för ikväll då. Jättekul att du ville vara med, Henning. Får jag ha med dig i min kanal som är min hjälte? För du var den enda som jag såg stod upp för de här anhöriga där under Estonia. Och jag har känt det hela livet, att det har varit något konstigt där. När de först går ut, politikerna, och lovar att nu ska vi begrava våra landsmän. Och sedan är det bara locket på. Hur kan man göra så mot människor? Det är Estonia som har öppnat mina ögon så att jag hamnar på mindkontroll och reptilspår och så vidare och banksystemen. Det är faktiskt alla negativa erfarenheter med Estonia. Mm. Då hälsar vi alla där ute. Ställ upp i någon sakfråga, gå till botten med den. Så hamnar ni i vårt gäng också. Jobba på den stenhårt. Gå in, möt mörkret, djupdyk. Du blir inte arg på mig, men då blir ni fria och vågar säga som vi gör här. Åtminstone Henning. Men du blir inte arg på mig då, va, Ingmar? Jag är... Nej. Nej, jag har tre gånger i mitt liv. nej, men nu håller på att bli kaffeprat här. Kan vi fortsätta med efteråt här, kort? Ja. Henning, tack för ikväll allihopa. Tack för alla som hjälper till med kanalen. Och jag kommer köra in i kaklet, bara så ni vet. Jag älskar er alla. Och ta en extra säkerhetskopia att de inte suddar bort det på din dator. Ja, jag har det på StreamYard. Går det alltid att spara ner de avsnitten som man är säkrast på kommer bli nedstängda. Så det kan de glömma. Den finns på BitChute Rumble om vi